Tja, välkomna till en helt video här på kanalen. Idag så sitter vi i NHL i Hutt. Och alltså, vi har belöningar öppna från Hutt Champ idag. Men jag vill bara säga att jag typ precis vaknat. Seriöst, jag har precis vaknat. För alltså, den nya GTA-updaten, alltså, jag lovar, det var typ det bästa som har hänt mig i mitt liv. Jag satt i 12, nej, fan blir det 14 timmar i sträck. Och bara typ spela sönder den där. Och så spelade jag lite innan också. Men från seriöst klockan typ 3 på dagen till typ 5 på natten. Eller morgon om man säger så. Jag satt och spelade. Alltså jag har grindat sönder det där. Jag kommer säkert spela mer i natt också. Alltså det kan ha förstört mig. Det kanske inte kommer någon video på grund av det. Men ja, då vet ni det. Men det var fett kul alltså. Jag älskar updaten så att... Jag har inte hunnit, det var tur att jag verkligen spelade klart Hood Champ. För jag hann spela Hood Champ, men sen har inte jag spelat någon mer, så jag vet inte hur det gick i liksom Rivals för mig. För jag sket i det, för att jag var inne i det. Jag tänkte så här, men jag hoppar in, kör en match typ. Bara för att se vad jag får och bara komma upp lite. Men nej, jag kommer säkert typ silver någonting. Okej, vi får se. Alltså jag har inte sett de nya korten som jag inte varit inne på ett par dagar. Ska vi se, vi har ingenting som är jätte... Hollander ändå, men han är bara 86 rated. Ska vi se här. Det var ett tag sedan ni också var med på Hutt faktiskt. För att det har hänt lite sen vi gjorde förra Hutt-videon. Eftersom det har kommit två styckna, vad heter det, eller Bia Pro emellan. Så det har hänt lite i laget, men jag tänker att vi kollar in det sen. Vi börjar faktiskt med huttmästarna och kollar in vad vi fick för packs. Jag vet, alltså så här, jag körde den här huttchampen väldigt så här. Jag gick bara in och spelade. Jag brydde mig inte om jag vann, förlorade. Och det var faktiskt jävligt skönt att bara gå in och bara göra sitt bästa. Och för att jag brukar alltid, mitt spelsätt har alltid varit att kolla hur motståndaren är. Och sen bygger jag mitt spel utifrån dem. Det har alltid varit det på NHL21. Men den här så gick jag faktiskt och körde mitt eget spel de sista typ kanske 6 matcherna och de vann jag. Så att alltså jag ska testa nästa gång jag kör Hood Champ att faktiskt bara fokusera på vad jag gör. Alltså bara mitt spel. För sista matchen, alltså jag var så överkörd av han. Alltså han hade 11 minuter i anfallszon. Jag hade 2. Jag vann med 4-3. Alltså det var sån jäkla krigarinsats där alltså. Det var helt sjukt. Den matchen, ni skulle ha sett den. Alltså det... Oh my god, den matchen. Den var sjuk. Jag säger det. Alltså jag blockade så många skott. Alltså han fick ju inte heller många skottlägen. Det var ju det var som var sjukt. Alltså man kan kolla liksom typ... Vet du, tiden i anfallszon och bara han ska vinna det där hur lätt som helst. Men spelmässigt, alltså jag spelade faktiskt utan flera gånger på grund av mitt försvarsspel. Så att, om man kan säga så. Alltså, för att vissa har bra försvarsspel och då är det så. Man kommer liksom inte till målen. Åh, vi får ändå en Hood Champion, let's go. 89 rated dock. Men jag klagar inte. Men den, alltså så här, den kommer ju inte in i laget. Den kommer ju absolut, eller? Nej. Jag ska nog sälja den här så får vi se om någon köper den. Vi säljer den ganska billigt ändå. Får vi se om den är värd. Eftersom man kan få den sälja de här korten. Det är det som är bra. Ultimate-paketet, let's go! Kom igen. Alltså jag älskar de här packsen. Alltid någon lila eller någonting i den. Bara för att jag kommer inte få den. Nu jinxar jag sönder det. Sorry alltså. Nu behövde en jinx på det här i alla fall. Ja, inte Holby. Kom igen. Kom igen. Lila. Ge mig lila. Ge mig lila. Men jag vill ha en lila. Kolla, jag jinxade. Jag har fan jinxade. Helvete. Fan. Men ja, det är guldspelare. Det är väl ändå helt okej. Jag tänkte vi ska kolla en grej som faktiskt vi skulle kunna fixa idag. Vad är det här? Det är points va? Åh, 1000 points. Noise. Då kanske jag hinner grinda ändå och köra Hood Champ i helgen. Vi får se hur många poäng jag har.
Ja, jag är 1-5. Okej, det är några matcher. Så det kanske inte kör helgen också. Så då får vi lite belöningar till nästa vecka också. Det är ju nice. Jag tänker så här. Jag ska visa. För det släpptes ju Summer Update. Och då finns de här i sommarkänsla. De här. Jag har typ gjort klart alla. Jag har 3 stycken kvar. Vi har 12 stjärnor i utmaningar kvar. Göra lite mål. Den kommer jag typ klara på en match på riktigt. På riktigt. Man går bara in i en bättre truppkamp. Och så går du på rookie och så kör du bara. Alltså det är bara jag mål. På riktigt, det är så lätt. Sen vinmatcher, jag har 2 matcher kvar där. Så den är easy. Men sen får man en 97 spelare när man är klar med det. Och det är ganska så här, det är nice. Du får välja mellan några. Jag vet inte, har vi dem här tror jag. De ska ligga här någonstans. Och nu måste jag plocka bort dem. Här, det är de här du får spela. Wallström, Sadina, Hayton, Sadin, någon Shard och Shov, någonting, jag vet inte. Men det är ändå 97 spelare, så att jag vet inte om jag kommer på gå faktiskt på back här eller om jag går på en center. Jag vet inte riktigt. Vi får se. Men jag har faktiskt måste kolla. För det är en spelare i laget jag har nu som jag faktiskt håller på att upgrada och göra han till en 97 spelare som är riktigt nice. Alltså jag kör ett så här Stanley Cup kort och det är ju Lanny McDonald. Alltså jag hade han i början av spelet och jag älskade ha han. Alltså hans mustasch är legendarisk. Alltså, den är sjuk. Så jag har gjort 2 styckna kort i setet. Men sen gick jag ut slut på Gold Collectible. Så att jag väntar. Men jag har fortfarande räknat innan. För att se om jag kommer ha råd med han. Och jajamän, det kommer jag ha. Den är faktiskt billig om jag ska veta ärlig. Den är faktiskt jäkligt billig. Med Gold Collectible. Du behöver en sån och... en guld, bara en guld. Och sen behöver du 6 styckna guld här inne. Vilket, jag hade liksom 7 styckna redan på mig. Och sen har jag redan byggt upp, lagt in. Så jag har 6 styckna, jag behöver en till här. Så jag vet inte om jag har det kanske. Nej, jag hade inte. Men då kanske jag har någon. Och sen på sista för att vara 97 så är det bara 2 styckna. Så att, alltså från 96 till 97, 2 styckna. Det är ganska easy. Men jag försöker, den här är just nu viktigast att få honom upp till 96 känner jag. Så vi kan lägga upp han lite högre i bättre kedjorna. För han är, alltså han har varit, han är verkligen perfekt fjärde linespelare om jag ska vara helt ärlig. Så jag vet inte om jag vill byta liksom för att han, alltså det var så sjukt. Alltså han kommer in varje match. Alltså fjärde linen har alltid haft en känsla för mig. Alltså jag har alltid en känsla för fjärde linen. Det är så sjukt för att fjärde linjen kommer verkligen in och bara krigar. Det är alltid så. Jag krigar alltid med fjärde linjen. Vi hade ingen sån. Frågan är, kan man... Jag tänkte vi... Det är dumt att... Var det någon sån? Tänkte det kanske finns någon... Vad heter det... Sätt där man får fler gold collectibles eller någonting. Dubbla här ja. 75. Vi kör den om jag har spelare för det. Vi får se. 57 spelare och då är man inne på de här. Och just det, jag wasteade en gold collectible också. Jag ska se vad det var. Jag tänkte bara, jag kan få bra spelare. Och bara, nej, du bara byter. Och jag bara, fan. Så det var inte alls nice. Oh, vad är det här? Usch. Jag känner denna var jobbig. Guldspelare så får man sommarkänsla. Okej. Okay. Vad är det här då? Man får lite paket. Sommarvärmepaket. Vi får se. Har jag några? Jag hade en. Kul. Han. Jag vet inte hur vi ska få tag på guldspelarna. Och just det, en sak som var riktigt, riktigt jobbig med de här, som är riktigt jobbig med de här, vad heter det, sommarkänslan. För jag höll på med den här också, för det var 3 dagar kvar, men han hade klart med sista. Så, det var det. Men, det var, i början så gjorde jag någonting som var så jobbigt. Det var så jobbigt.
vinn 60 matcher och hutrush. Alltså du, jag satt och lyssnade på podd i 4, 5, 6 timmar och grindade där. Alltså det var så tråkigt. Det var så tråkigt. Och då fick jag en bronsmästarikon. Som inte är jätterolig. Eller faktiskt är helt okej. Okay. Jag vet inte vad han får vart. Nej, han är back. Han är back. Kom på. Så jag ska visa vem det var jag fick. För att det var egentligen det näst bästa du kan få i, vet du det? Nej, vad fan är du? Är han forward? Aldrig i livet, han är forward. Kan han vara forward? Jag tror han är en back 100%, men det är bara för att han ser ut som en back säkert då. Får se vad han är då. Nej, vad är du? Nej, just det. Ja, jag tänkte på att jag fick en spelare, men det var inte han jag fick. Ja, ni målvakt. Jajamän, vi fick Roy. Det var så jag var. Jag fick Roy. Det är ändå en trevlig ändå få helt gratis. Så jag tänkte så här, den är ändå nice att ha. Vi får se om vi kanske gör någonting med Roy sen och typ upgrade upp han sen. Har vi någon som är nära här? Spela 30 matcher kvar där. Den är jag nog klar med kanske nästa vecka. För jag kommer nog inte spela så mycket. Här har vi lite vinmatch online. Den där är så tråkig. Sen öppna. Vi har 12 dagar kvar. Det är typ nästa vecka då. Nästa vecka så har vi 96 tot guldmästarikon, vilket är nice. Den där är riktigt trevlig. Den där är ju riktigt trevlig. Så vi kommer få en 96 guldmästarikon och en 97 spelare. Plus kommer, vad heter det, vi fixa, vad heter han då? McLanny. Men alltså, han är riktigt nice. Jag lovar, han är riktigt nice. Han är så pass, alltså hans tacklingar det känns, alltså man känner att han är liksom mer försvarsmässigt och bara kommer in och bara bam bam bam, alltså dödar allt. Alltså han är ett djur. Så han funkar perfekt i fjärde linjen, men det är bara för att han är 91 rated, han sitter där. För att tanken är att jag vill ha upp han i andra kedjan, tror jag. Och sen så kommer vi fixa en center sen. Vänta, jag ska kolla. Vi har 11 poäng på den, så vi kommer kunna byta bort den. Och hur är det med lampan? Amban på lampan. Så att han måste ha lampa den sista. Och helst också en trollkarl. Så då är han, alltså då är det ju chill alltså. För att jag tror jag har allt. Alltså det är typ allt. Jag saknar trollkarl, tjuv och gnista. Så att vi går på gnista i första hand, tänker jag. Sen får vi liksom försöka se vad vi kan få av de här två. Men det bästa hade ju typ varit om vi bytte bort. Seriöst, vad heter det? Just det, jag köpte in Surder också, som ni ser. Han var riktigt nice. Han var riktigt nice, om jag ska säga. Så powerplay, alltså du, det här. Man ställer upp med två backar. I början ställer jag upp. Sen kör jag faktiskt som en typ andra våg. Kommer de här in. Det är därför McDonald ska komma in här. Vi ska ha in en ny center där. Vi ska byta bort Rivik. Den kan jag faktiskt byta bort redan nu. För Rivik, han är nice, men han är inte så nice. Vad ska vi ha? Vi kör ändå. Jo, det blir Matthews. Så då är tanken att vi kommer typ komma in med, jag vet inte, vem av dem som är mest. Alltså, vem är bäst att välja? Har vi nå? Jag måste kolla det där nu. Vilken av dem är center? Så kan vi kolla in om han är värd. Har vi någon center? Det är Hayton. Verkar vara det. Så frågan är om jag kommer, det blir antingen Barrett Hayton då. Jag tänkte också att vi skulle välja en målvakt. Det hade varit nice. Mm.
Men samtidigt, jag kom bara på en grej nu. Jag måste bara kolla det. Vi gör så här. Så jag bara kom på det här nu, hur vi faktiskt kan ändra det så att vi kan köra en, fixa den, ha en center ändå. Och sen dessutom att vi plockar in, vad heter det, en back och dessutom en målvakt. Ska vi här. Vad är du då? På riktigt, vad är han? Nej, han finns ju inte. Åh, de har gjort han ändå. Vad ser den här så ut? Auti Müller. Den ser ändå jäkligt nice ut. Alltså, hans händer är ju magiska. Alltså, här har vi ju tjuv. Så att den där hade varit trevlig att ha. Men jag skulle kolla på typ... Jag tänkte att man kör Lanny som center istället. Och sen så kör man... typ... Plockar vi... av de här, vad är de då? Att vi plockar någon av backarna, typ han Char där bak, jag vet inte vad han har i början, eller om vi kör Sandini också, den kan ju vara nice att köra. Rasmus, vi kör Rasmus kanske, den kan ju vara nice. Och sen så hoppas vi på att vi får en målvakt på ikon. Alltså frågan är i så fall om jag ska fixa så att... Ja, vi gör så. Jag kom på en grej nu. För att vi inte ska kunna veta bättre vem vi ska skaffa, så kör vi att jag fixar klart den här till nästa hutt-video. Så gör jag klart det här. Det här går jäkligt fort. Sen så kör jag också den här. Nej, kör den där, kör 30 matcher. Så har vi 5 val för ikon, guldsamla paketen också. Så vi har lite mer vi kan välja där. Och dessutom att jag försöker fixa så att när vi har den här om 12 dagar. 12 dagar från och med nu, vad är det? Det är... Vad är det? 7... Det är typ 2 veckor ju. Typ 2 veckor. Det är typ på måndagen. Den andra. Frågan är om vi ska köra det då. Alltså för att tanken är ju som sagt. Jag har ju kollat lite mer om hur vi ska köra med serierna på kanalen nu. Eftersom vi började med Bia Pro-serien. Så tänker jag att vi kommer köra typ så här varannat avsnitt. Är ju tanken att vi kör Bia Pro, så kör vi Hutt. Sen kör vi Bia Pro, så kör vi Hutt. Men sen, samtidigt tänker jag, det kanske kommer lite flera Bia Pro-videos, men jag tror inte det gör någonting. Jag märker att ni uppskattar den, så att jag kommer pusha ut väldigt mycket av den. För att det är just nu det jag har som är faktiskt någonting som är roligt, om jag säger så. För Hutt, den behöver jag jobba lite mer med liksom. Alltså vi har, det är väldigt svårt att få tag på spelarna nu, de är dyra. Men det kommer typ varje onsdag kommer det garanterat komma en video så här lite senare som idag. För då kommer jag ju ha kört Hutchamp. I alla fall de helgerna har kört Hutchamp. Så att då kommer det en onsdagsvideo med belöningarna, känner jag. För att det är nice ändå att ha så. Men sen vet jag inte. Det kommer typ komma mest Bia Pro på kanalen just nu. Men jag tror inte det gör någonting. Så att ja, det var allt för dagens video. Hoppas du gillar den. Tycker jag på tumme upp, skriv en kommentar, prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi i nästa video. Ha det gött.